Pucken är fortfarande i spel. Silverberg tog undan. Järnkrok i den här positionen för Johan Larsson. Samlat Skellefteå försvar. Jakob Silverberg. Men vilket mål han gör! Vilket mål han gör, Jakob Silverberg! Nu har han gjort flest mål i en SM-finalserie, ett SM-slutspel genom tiderna. Men vilket mål han gör! Från ingenstans, Leif, det går inte. Han gör mål! Vilka handleder, vilken spelare! Ja, han överraskade oss allihopa, och inklusive Joakim Eriksson med det där skottet. Fruktansvärt hårt skott och snabbt anlagt. Kolla, puff! Första krysset. Men allvarligt talat, Leif Bork, håller på med hockey 600 år. Hur skjuter Karn? Hur skjuter han? Han skjuter väldigt bra, han skjuter väldigt hårt, han skjuter väldigt pricksäkert. Alltså, han gjorde ett väldigt bra byte här före i powerplay, där han vann några individuella prestationer. Och nu är det precis som att han bestämmer sig för att nej, det här har varit så jäkla dåligt, så nu måste jag liksom göra något avgörande själv. Och så kommer det skottet. Han har ju ett av elitseriens absolut bästa och hårdaste och snabbaste skott. Leif, visst var det mål, för de ringer på nu. Men visst var den inne, det har ju repriserna i någon mening visat. Men de ska ringa för säkerhets skull. Här kommer Sören Persson ut och dömer mål, ja. Då är det bekräftat. Inte ens domarna såg det. Jag har all respekt för att det är mycket känslor i en SM-finalserie, och jag förstår att ni i Skellefteå nu slår näven i bordet och säger järnspikar. Men ni måste också ställa er till att den här killen är någonting som inte ser så ofta i svensk ishockey. Hoppas du spelar VM nu, Silverberg. Skit i det där jäkla Stanley Cup. Det går på fel kanalen då. Det är ett fantastiskt mål. Det är ju... Ja, det är ju inte hela finalseriens prestation, men väldigt nära en av de absolut vassaste individuella prestationerna. Jag är snart sms av Kalle Johansson som tycker att det är ganska bra. Jaha, hockeyvänner, 6 minuter kvar av den andra perioden. Brynäs, Skellefteå 1-0. Jakob Silverberg med en jätteprojektil. 1999 avgjorde Ove Molin SM-finalen mot Modo borta. Det här är Jakob Silverberg. Just nu är han den stora hjälten i Brynäs, i Gävle. Det är han som har gjort matchens enda mål mot Skellefteå, den sjätte SM-finalen. Och innan han sprang ut i omklädningsrummet så träffade Marika. Jakob Silverberg, ursäkta att jag svär i tv, men hur fan får man till ett sånt här skott? Nej, jag vet inte. Jag bara skjuter. Det har varit en bra träff på honom. Jag letade sig in och det var otroligt skönt. Men vad hinner du tänka? Ja, det är inte så mycket egentligen. Jag tänker jag är ganska trött. Jag har varit inne ett tag och vill bara få honom på mål och kan byta. Det blir en kanonträff han går i. Titta där, Jakob, på monitorn. Berätta om dina tankar. Ja, det har varit ganska tajt där ett tag. Jag försökte bara ta mig igenom och sen sköt jag bara, såg att pucken gick i. Och det var mycket flyt, men det var skönt. Du har ju stått så många år och bara skjutit och du har ju ett fruktat skott. Hur många gånger har du gjort den där varianten? Aldrig, tror jag. Det är som du säger, det är bara skjuta. Någon gång måste den gå i, och det gjorde den där. Och att lyckas i den här typen av match då? Ja, det är extra skönt. Tack. Tack. Och det här är därmed över. Brynäs bildat den 12 maj 1912 av ordförande Nils Norin med hockey på programmet sedan 1939. Är svenska mästare i ishockey 2012, och vi sänder ett stort och hjärtligt grattis till Sveriges bästa hockeylag, Brynäs IF. Enorm skillnad mellan det Skellefteå för andra året i rad upplever. Förlust i fjol mot Färjestad i 4-1 matcher. Nu var det 4-2, ett avgörande här i Gävle. Sen Skellefteå satt en nästintill historisk uppvisning på väg. Upphämtning, förlåt, på väg. Men Brynäs vinner hemma i match 6. Och jag har förmånen, Leif, att sen slutet på 80-talet följa sin finalserie i ishockey. Och jag tror jag vågar lova att jag aldrig kommer glömma Jakob Silverberg, SM-slutspelet 2012, straffmissen i match 4 och guldmålet i match 6. Marika, nu är det glädje, intervjuer. Men definitivt, och en sån här gång får man väl ändå ta i hand och säga grattis till SM-guldet, Tommy. Ja,
så jättemycket. Nu får du spotta ut den där tuggen när du har haft hela slutspelet. Ja. Du får beskriva dina tankar och känslor då nu. Det går inte att beskriva. Jag sa som jag sa, vi bestämde oss ikväll, vi skulle göra det. Men vi bestämde oss faktiskt i juli att vi skulle ta det här. Och jag är så jävla stolt över killarna och alla som jobbar runt laget. De är så jävla värdvärda, de är så värdare. Det är helt fantastiskt. Ditt första år som huvudtränare, du har ju levt med det här laget nästan hela ditt liv. Hur känns det personligen? Ja, det är så svårt nu. Det kommer nog komma efter, men jag är oerhört stolt och så jävla glad. Jag får en kram. Innan du går bara måste jag fråga vad du säger om Silverbergs skott. Nej, det är helt fantastiskt att få vara med här och påverka och avgöra matchen. Liksom vara med och vinna matchen åt oss. Tack så mycket, tack. Ja, det är glada miner naturligtvis som så. Vi säger tack så länge Marika och Tommy. Vi rundar av här. Niklas på plats på isen. Publiken finns här. Där bakom är Brynäs. Vi fortsätter hyllningarna här i TV4. Om ett litet tag. Och så vidare sen på hockeykanalen.se och TV4 News. Ni som vill följa Brynäs seger-grejer. Men först lite vila. Sen nya tag med Brynäs.